klass 49. Tröstorkillarna bränner helt galet mycket pengar under en eftermiddag i Saint-Tropez. Man gillar ju folk som partajar som på Caligulas tid, som om varje sekund vore den sista. Puff Daddy har byggt mycket av sin image på ett sånt beteende. Elton John likaså. Men sanningen är att den mest kreativa festprisen under efterkrigstiden kommer från Sverige, till och med från Göteborg. Kulmen utspelar sig under en mytisk lunch då fältherren Thomas Gisander ritar om kartan för hur man bränner pengar på kort tid. Han hade fått loss ett gäng miljoner från den omtalade tröstoraffären och tycker nu att det är läge att fira en smula. Under 6 timmar händer följande. Gisander parkerar sin Ferrari utanför Saint-Tropez Versace-butik. Han lämnar sitt kreditkort till expediten och klargör att han vill ha allt i butiken. När varenda plagg är avlarmat kommer Gisanders trumfkort. Han tar in en hantverkare som fullständigt tömmer butiken på inredning. Kassaapparater, hyllor, dörrhandtag och provrumsgardiner. Säger man allt, menar man allt. De dyrare plaggen stuvas in i Ferrari. Resten hämtas av en flyttfirma. Gisander och kompani åker genast vidare till hotell Biblå. Här backar Gisander in i en lyktstolpe och kvaddar bagageutrymmet. I frustration lämnar han bilen på gatan och återser den aldrig. Istället lämpar han och flyttgubbarna av Versaceberget in i den supersvit som Gisander hyr för 25 000 kronor natten. Efter en snabb piss chartar Gisander en helikopter som tar honom till den jakt som han hyr för 3,5 miljoner kronor i veckan. Här drar han på sig en stjärngossestrut, ett par trosor, en BH samt pumps och flyger sedan till restaurangen La Voile Rouge där han landar på bartaket. Kastvindarna från rotobladen skapar en monumental oreda för det fina folket som avnjuter sina kaviarluncher. Gisander märker mycket lite av detta då han sänks ner i ett badkar fyllt med kristallchampagne för 4 000 kronor flaskan. Han bär sedan in, sprutar champagne i ansiktet på Jean-Claude Van Damme, bjuder gästerna på 408 flaskor skumpa och springer sedan lyckligt ner i havet.